Marianne Mörk har precis fått Edvardpriset 2018, så jag ställer en sportfråga. Hur känns det? Alltså hjärtat slår något fruktansvärt snabbt. Jag trodde det var någon som skulle... Jag fick inte för mig att det var någon ballettdansös eller någonting. Det finns väl inga här ikväll som... Och jag, så stod du bredvid mig. Och jag fick en chock. Är du skräck lite? Ja, det gjorde jag antagligen. Jag skrek till. Det här är fantastiskt. Vi har delat ut Edvardpriset i 30 år och idag delar vi ut den här nu på Malmö Opera efter föreställning av Matilda. Och man måste ju verkligen säga att publiken var med på noterna. Hur sammanfattar du publikens stöd här ikväll? Ja, men det är ju fantastiskt. Det är ju barnen som bär den här föreställningen. Och vi är väl mest supportings, i alla fall jag, acting supporting. Flickan då, Matilda, och hennes klasskamrater. Som har gjort ett fantastiskt jobb. Utsålda föreställningar. Och detta, alltså, de ger ju uttryck. Precis som jag, när jag fick priset som mitt namn så blev det ju bara... Så. Men jag menar också att publiken här, när de hörde att du fick pris, ja, så var de ju nöjda med valet, kan man väl säga, eller hur? Det kan jag ju inte kommentera liksom. Vad de var nöjda, det kan jag inte säga. Inte alls, men jag tackar för att det tydligen varit någon röstning eller någonting. Så det är ju väldigt, jag blir alltid så generad när det här händer mig. När det blir något sådär att man ska tackas eller få någonting, så känner jag mig bara att... Jag vet inte, ja, du vet, man blir lite... Lite blyg och sådär. Det är ju fantastiskt. Och så är jag ju så gammal. Liksom, ja, det kanske man får när man blir gammal. Jag tänker, liksom, det ska ju vara de unga som ska ha och sådär. Men ja, det var fantastiskt. Men det är väl också en fascinerande sak med dig att du hade en fantastisk, fantastisk karriär. Och sen blev den liksom ännu bättre nu med här, så här med Stjärnorna på slottet och Bonusfamiljen. För du har verkligen blivit en superstjärna. Hade du väntat dig det? Aldrig. Aldrig. Jag bara längtade till att jag skulle bli 70 år och få sitta och titta. Kanske minnas lite i program. Inte bli alls nostalgisk, men jag tittar ju aldrig bakåt. Men att få kolla i programmen, svartvita hemma och sådär. Och sen som precis som du sa, Bonusfamiljen, Stjärna på slottet. Och så blir det alla god morgonsoffer och prata och sådär. Plötsligt blir man allmänt känd och någon tar på axeln när man ska gå ta en filmjölk eller sådär. Så det har blivit ett annat liv. Jag vill också fråga, för att jag tycker att du, och jag har hört andra som säger det också, att du har den här förmågan att så fort du är på scenen, du kanske bara, en av dina repliker var nej, nej, nej. Och ändå är du så rolig och du har sån närvaro. Hur får man det? Det går inte att säga. Men man, det är ju så att man kan, jag vet inte jag ska säga det, låter så dumt för andra att lyssna, men jag är ju liksom den karaktären jag är. Jag spelar ju inte eller repeterar mina repliker i logen, gör jag aldrig, utan jag går då med på volley, som vi säger. Jag går på det jag får och reagerar på det. Så jag hoppas det kommer sanning ut i det. Jag hoppas att det du menar är att det blir sant, att ni upplever att jag verkligen tycker nej, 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 fast det bara är tre nej. När hon har berättat den här sagan och man är inne i det liksom. Så det gäller bara att lyssna på vad man hör och vara så sann som möjligt. Tack så jättemycket och stort grattis igen till Edvardpriset 2018. Jag tackar ju er och alla som har röstat. Och tack, Kvällsposten. Härligt.